Bosse är universitetslektor vid institutionen för kulturvård i Göteborgs universitet. Han arbetar med kulturverksamheten vid Göteborgs universitet och har bland annat medverkat till att etablera The Association of Critical Heritage Studies med syfte att skapa ett internationellt forskarnätverk inom kulturarvsområdet. Nätverket startar sin verksamhet genom en internationell konferens nu i juni 2012 som hålls i Göteborg. Bosse kommer nu att prata om bilden som medel och mål i produktionen av kulturarv och kulturminnen. Varsågod, Bosse. Så. Nu hörde jag inte min presentation. Jag antar att det baserades på ungefär vad jag hade skickat. Jag är alltså på en institution som håller på med kulturvård. Och det har vi gjort sedan 1978. Hör ni mig? Sådär. Så. Vrida på den här. Sådär kanske. Bättre. Bra. Göteborgs universitet har sedan några år tillbaka reflekterat över sin storhet, inte i akademisk bemärkelse utan mängden människor som är där. Och för några år sedan så kom man fram till att det finns ett antal områden som är gränsöverskridande och man kallar dem för styrkeområden, så man startar ett initiativ som kallas för styrkeområdesinitiativet. Och ett av de där styrkeområdena som var då gränsöverskridande är kulturarv. Så vi har snart i 2,5 år drivit det initiativet och jag fungerar som samordnare. Och det är ett samarbete mellan samhällsvetenskapliga fakulteten, naturvetenskapliga fakulteten där jag är, humanistiska fakulteten och den konstnärliga fakulteten. Och det vi håller på med det är att få till, som det så vackert låter, innovativ, nyskapande, gränsöverskridande forskning som inte hade kunnat ske i de gamla vetenskapligt definierade områdena. Hela det här initiativet kommer att fortsätta fram till och med 2015 och jag kommer att upphöra vara samordnare i och med det här årets slut. Men det har varit väldigt intressant och det jag ska prata om då handlar ju lite grann om kulturarv, kanske rätt mycket om kulturarv till och med. Lite mindre om bild så explicit som den föregående talaren har pratat om bild, utan kanske mer om bild som ett redskap och ett instrument för det som är kulturarv eller möjligtvis kan bli kulturarv. Och något om skillnaderna mellan kulturarv och minne. Vi har hört ett ord dyka upp några gånger, minnesinstitutioner, och man brukar också prata om kulturarvsinstitutioner och är det samma institutioner. Jag ska inte prata om pågående forskning utan jag ska göra några högst personliga reflektioner kring det här. Och det är inte riktigt, jag vet inte, ni får gärna ställa frågor sen om ni tycker att jag är liksom väldigt avsides beläget i det ni förväntar er att ni skulle få höra någonting om. Vad är det här? Jo, det här är ju en del av kulturarvsproduktionen kan man säga. Det är en kille som heter Jet Lowe. Han är fotograf vid Historic American Engineering Record. Och som ni ser så står han för någon vecka sedan på Dulles Airport i Washington och tar en bild av en jumbojet med en rymdfärja på taket. Då hade ju den precis landat. Och om ni tittar lite noggrannare på vad han fotograferar med så ser ni att han fotograferar med en storformatskamera. Det finns ju 3 organisationer i USA inom kulturarvsfältet. Historic American Building Survey, Engineering Record och Historic American Landscape Survey. Och alla har de utarbetat en dokumentationsstandard som i 3 nivåer beskriver olika så att säga, upplösnings,
möjligheter när det gäller att gå tillväga med en dokumentation. Det man kan notera är att alla nivåerna i den här dokumentationsstandarden innebär fotografering med storformatskamera. Vilket känns ju då lite ålderdomligt, men ändå skapar då ett väldigt bra fotografiskt material. Samtidigt så är ju, som vi ser på bilden, Jet Low föremål för en dokumentation av någon mer okänd fotograf som förmodligen med en väsentligen billigare kamera har stått några meter bakom honom för att fotografera fotograferingen. Och det blir ju i ett annat sammanhang en sorts metadataproduktion av Jet Lows arbete. Det här är från Facebook. Hubs Hair Hals har en Facebookgrupp där man la ut den här bilden. Och det här är väl lite grann så att säga, i det som rör sig i mitt huvud när jag börjar prata om det här. Alltså skillnaden mellan hans produktion av ett minne och en samtidigt pågående produktion av någonting som är mer kontextuellt i samtiden. Som handlar om hur vi gör saker och varför och så vidare. Och här kan man ju då reflektera lite grann över varför jag står här. Och jag tror att en av anledningarna till att jag står här, det var att vi hade en ABM-konferens i Göteborg i höstas. Och då hade jag ett väldigt kort inspel där på några minuter om kulturarv och ABM, kan man väl säga, lite löst. Och det uppskattades från vissa håll, så då blev jag kontaktad och sa att jag skulle komma hit och säga ungefär samma sak. Och det är kanske inte riktigt samma sak, men det finns där i bakgrunden någonstans. Så ni som var på den här ABM-konferensen i Göteborg får ursäkta, men en lite grann återupprepning här varstans. Med den här bilden för ögonen så kommer jag osökt att tänka på en konferens som hölls på Julita 1973 från knappnål till jumbojet. Och den kommer man ju tänka på flera olika perspektiv. Några av er här i salongen har åldern inne för att kunna ha varit med på den här konferensen. Jag vet inte om det är någon som var det. Nej. Det var ju Nordiska museet som anordnade den. Och varför anordnar man den? Jo, man hade några ledord på ungefär samma sätt som man har ledord för den här samlingen. Hur ska vi välja ur saker? Hur ska vi samla in grejer? Är det representativt och hur vet vi det? Och vad är det för bild egentligen vi skapar för framtiden? Och det här var ju lite grann beroende då på att de kulturhistoriska museerna var fyllda av agrarhistoriska föremål från 1800-talet. Och så såg man här från knappnål till jumbo, där någonstans ligger insamlingsbehovet. Hur ska vi hantera det? Det där ledde ju då till skapandet av det som ni känner till, Sandoc, så småningom. Och Göran Rosander utvecklade ju då några kriterier för hur man skulle samla in data, samla in information. Och de här gjorde han i början på 80-talet, och i mitten på 80-talet så började jag arbeta på universitetet i ett forskningsprojekt som hette fotogrammetriska dokumentationsrutiner vid bebyggelsehistoriska undersökningar. Och det är så att vi i akademin gillar långa titlar på saker och ting. Gärna undertitlar. Här var det ingen undertitel. Men då reflekterar vi rätt mycket över det här. Hur dokumenterar man egentligen? Hur vet vi att vi dokumenterar rätt saker? Göran Rosander hade ju då ett antal kriterier. Frekvenskriteriet. Alltså någonting som vi brukar kalla för det vanligaste. Trappstegskriteriet. Det vill säga tekniska innovationer eller någonting som står för ett språng i utvecklingen på något sätt. Representationskriteriet, som då på olika sätt ska säga att vi håller på med någonting som är representativt. Och sista där, det statistiska underlaget, det funderar vi en hel del på, för att det var en diskussion då just när det gäller fotografering av samhället, hur det ser ut idag, hur ska man göra egentligen. Och då dök det upp sådana här saker, ja, man står i ett gatuhörn i staden och så tar man en bild varje dag i samma riktning. Eller man lägger ut ett koordinatnät och så säger man att de här punkterna så ska vi ta en bild var 14:e dag i några år och så ser vi vad som händer. Andra museer samlade IKEA-kataloger. Appellkriteriet, alltså det mer symboltyngda kriteriet möjligen.
domänkriteriet, saker som hör ihop, kan vara bra att samla ihop och skapa en kontext kring och inte samla in solitärer som blir liksom udda och svåra att förstå. Och formkriteriet som handlar om en sorts estetiskt perspektiv. Och det här formulerade Göran Sander i två skrifter. En som kom 1980 på engelska, Today for Tomorrow, och sen 1981 en diskussion kring museerna i relation till den långsiktsmotiverande forskningens behov. Det här skulle då leda fram till en idé om att man skulle, så att säga, från museernas sida supporta forskningen. Det vill säga, förhoppningen var att man skulle kunna förutse framtida intresseinriktningar och att man åtminstone skulle kunna ha ett sådant brett material så att i denna breda anhopning av föremål och data så skulle det finnas något som var intressant för någon i framtiden, eller rättare sagt alla i framtiden skulle kunna hitta något av intresse i detta. Det är några problem här, kan man ju tycka då. Ett problem är ju förmågan att förutse framtida intresseinriktningar, och som vi hörde från föregående talare så får jag faktiskt hålla med om att vi kan inte säga så mycket om framtiden. Det är jättesvårt att förutse vad framtiden ska ha för intressen, skriva dem på näsan och säga det här kommer ni vara intresserade av om 50 år. Därför har vi samlat in massor av saker omkring det, men vi har skitit i de här grejerna. Det tror vi att ni inte kommer vara intresserade av. Det fungerar nog inte riktigt på det sättet. Så det där var ett jättestort problem. Och sen det andra där att antyder ju då mellan raderna att man ska ha väldigt mycket grejer för att kunna erbjuda den här möjligheten för vem som helst om 50 år att hitta något som är av intresse. Det här var ju då kanske inte helt odiskuterat. Mattias Sabo skrev ju en skrift några år senare om museidokumentation, där han skriver, där man kan notera att saker som ligger i museimagasin och arkiv, och där vi hoppas att de ska bli mer värdefulla varje år, is one of the most dangerous assumptions of the museum profession. Det är liksom, det är rätt tufft. Det är, alltså, man kan ställa sig och kedja fast sig kring en alm, eller man kan göra någonting annat kriminellt. Men det här, här snackar vi liksom problem och hotbild. Vad ska man göra istället? Ja, man ska arbeta vetenskapligt, menar han. Han ser ingen skillnad på museidokumentationen och det vetenskapliga arbetet. Man ska formulera problem, man ska formulera hypoteser, man ska bestämma sig för vad man ska göra och så ska man samla in det. För då kan framtiden titta på kontexten för den här materialinsamlingen och bedöma den utifrån det. Det är en sorts, det är ett sätt att tala om för framtiden. Så här har vi värderat problemet idag och vi har skapat den här samlingen av föremål och data. Och det är våran värdering. Take it or leave it. Det här skulle ju då undvika informationsbrus, skulle man kunna säga. Och det är också någonting som vi pratar om idag, tror jag, när det gäller mängden bilder. Att det finns väldigt mycket information, det finns väldigt mycket data, det finns väldigt mycket att ta till sig. Och på något sätt så kan man ju fundera på, som en hjärnforskare vid Karolinska institutet, Torkel Klingberg, skillnad mellan arbetsminne och långtidsminne. Alltså en viss mått av informationsbrus är bra för arbetsminnet, vårt arbetsminne. För det ökar vår förmåga till simultankapacitet och gör oss kanske lite smartare. Vi kan liksom göra flera saker. Men sen någonstans så finns det en brytpunkt, så det blir bara en belastning när den negativa stressen infaller. Långtidsminnet däremot, så kan man ju fundera på, är det verkligen så himla bra att ha det här informationsbruset som Göran Sander antydde att man kanske skulle kunna ha för att framtiden skulle kunna hitta något av intresse. Där kanske man behöver ha den här tydligare identiteten på information och göra den mer sorterad och begriplig. Det här skapar ju då en idé om att det kanske är en skillnad mellan minnesproduktion och kulturarvsproduktion.
minnesproduktionen kanske är då långtidsminnet och kulturarvsproduktionen är kanske någonting som hör till arbetsminnet. Det vill säga minnesproduktionen är minnesinstitutionernas uppdrag när det gäller att producera tydliga, identifierbara ställningstaganden om vad vi anser vara det minne vi ska förmedla för framtiden. Medan kulturarvet och kulturarvsproduktionen är någonting som mer är en ständigt dynamisk process i dagens samhälle som vi från olika håll i samhället går in och påverkar och arbetar med. En kollega till mig, professor Gregory Ashworth vid Groningens universitet i Holland, har då funderat väldigt mycket på detta och har skrivit och hade en föreläsning 2010 i Göteborg. Jag har knyckt lite från honom här. Han funderar på just det med minne och kulturarv, eller som han uttryckte, the preservation paradigm kontra the heritage paradigm. Och då finns det vissa grundläggande skillnader där. Om man tittar på vad har de för fokus. Ja, när det gäller minnesproduktionen så är fokus på objektet. Medan kulturarvsfokuset ligger på meddelandet och innehållet. Alltså objektet som sådant är nästan oviktigt. Huvudsaken är vad vi liksom förmedlar. Målet. Ja, vi ska bevara, minnesinstitutionerna bevarar saker och data i sina samlingar och i arkiv och magasin. Medan motivet och målet för kulturarvsproduktionen är att saker och ting ska användas. De ska komma till nytta. Värdet. Vad nu det kan vara. Det kan vi ha en hel konferens om också. Eller användbarheten. Dåtiden. Eller samtiden, för att inte säga om framtiden. Är dåtiden verklig eller är den någonting som vi kan ha funderingar om hur den egentligen var? Autenticiteten, ligger det i objektet eller ligger det i erfarenheten eller upplevelsen av föremålet? Förändringen, hur ska vi ställa oss till det? Objektet är oföränderligt och förändras aldrig eller inte. Eller i ett kulturarvsperspektiv så är förändring någonting som hela tiden sker på grund av att kontexten och kriterierna för det hela förändras. Och för vilka är det som gör detta? Är det experterna eller är det brukarna? Är det ni som sitter här eller är det alla de som är utanför? Då kan man säga då att kulturarv är då en ständigt pågående produktionsprocess i dagens samhälle som då gör att man kan reflektera lite grann över det i relation till bilder. Jag vet inte vad det var som plingar, men jag har också haft dubbla affilieringar. Det funkar ett tag, sen blir det hopplöst. Jag jobbade i 5-6 år halvtid på universitetet och halvtid i Västarvet, som är Västra Götalandsregionens regionala natur- och kulturarvsförvaltning, på ett ställe som heter Forsviks industriminne, och där höll vi på med industriminnesvård. Och då när man arbetar med det ute som ett uppdrag, att man arbetar med ett nedlagt bruk någonstans i Västra Götaland och gör bilder som man har som arbetsbilder, så kan man ju säga att de här har ju för en del en attraktionskraft i sig i det att det finns människor som tycker sånt här är roligt. Alltså urban exploration-grupper vill gärna samla på sig den här typen av bilder. Och ägaren till det här nedlagda bruket, hon fick en propå från en kollega till mig som håller på väldigt mycket med den typen av saker. Han ville komma dit och fotografera för att eventuellt sen publicera bilderna. Men hon som ägare till det här hade ju inte den här, hon såg liksom inte det här som hennes kulturarv, utan våra bilder var ju arbetsbilder för att nå det här resultatet. Det var ju det här hon såg. Alltså bilder kan ju då stigmatisera ett kulturarv till någonting där det inte riktigt blir det som det blir. Så hon släppte aldrig in den här killen. Han fick inte komma dit och fotografera. För hon ville inte att de bilderna han skulle ta skulle bli
bilder av hur det såg ut där, utan hon vill ha den här typen av bilder för att visa på hur det här bruket håller på att återvända till verkligheten och bli en användbar resurs i ett lokalsamhälle som i övrigt har ganska knapert ställt med arbetsplatser och lokala ekonomier. Man kan ju också fundera på bilder som producenter av kulturarv och vad kulturarv är för någonting. Och några av er har väl sett de här bilderna. Vad är detta? Det är hopplöst att veta, men om det är någon så får ni en guldstjärna. Sen har vi den där. Ni får hojta när ni vet vad det är. Va? Ja, det blir lättare och lättare. Det blir 12 stycken bilder till slut kan jag säga. Om vi nu ska prata kulturarvskanon så är de här då de 12 första ikonerna för det brittiska kulturarvet. Och en del av dem är ju påtagliga föremål, alltså dubbeldäckaren Routemaster London Bus, som den heter. Stonehenge, det där heter The Angel of the North, som är en väldigt stor skulptur. Och Henrik den åttonde, det är inte vilken Henrik den åttonde som helst, utan det är Holbeins målning av Henrik den åttonde. James Bibel heter den väl. Spitfire är ju mer en företeelse och inte bara just det planet som är fotograferat. Båten heter SS Empire Windrush och var den båt som efter andra världskriget kom med en, jag kommer inte ihåg exakta numerär, men drygt 400 invandrare från Västindien, som var alltså den första stora invandrargruppen till Storbritannien. Den kom då att representera, kan vi säga, födelsen av det mångkulturella England, om man nu vill. En kopp te, FA-kuppen, Alice i Underlandet och Juden Punch, som är så här Kasper Docker, som är väldigt populära på engelska badorter, och The Jerusalem Hymn. Man har ju ibland diskuterat, ska vi ha någonting sånt här i Sverige? Och skulle vi ha det så kan man tänka sig att bilder skulle vara väldigt viktiga i att ta fram ett sånt här material. Hur skulle man göra det? Och vill vi göra det? Och vad händer med det som inte kommer här? Så det är, kulturarv är inte lätt, och det här är ju då kulturarv så som det uppfattas just nu av några som har tagit sig mandatet att tolka detta i Storbritannien. Samtidigt så kan man ju reflektera över att det är nog många som inte håller med om att det här är de 12 främsta ikonerna för vad kulturarvet i Storbritannien skulle kunna vara. Så alla de här listorna är ju problematiska, men det hör till själva kulturarvsidén till viss del. En annat perspektiv på bilder är ju att vi har bilder också av företeelser. Det här är en bild i dubbel bemärkelse. Dels så är det ett fotografi som ni ser, och några av er är gamla nog för att komma ihåg den nyhetsrapportering som startar den 3 december 1984 efter den stora gaskatastrofen i Bhopal, Indien. Men den bilden är också inramad av någonting annat, och det är då sidan på den, eller webbsidan, som berättar om en workshop, en konferens som ska vara, som var, vi hade i Bhopal, där vi diskuterar den här industriplatsen som ett sorts kulturarv. Vi har andra bilder av det här. Människor som har dött. 20-25 tusen människor har dött. Väldigt många barn. De här bilderna har vi av Bhopal. Åker man dit idag så har man, kan man skapa bilder av Bhopal av ett öde industriområde som ligger som ett öppet sår i en miljonstad där man fortfarande har en pågående rättslig process om skuldfrågor.
Det står där längst bort på muren som omger industriområdet. Union Carbide, you can't hide. We charge you with genocide. 25 years crime, Union Carbide and Dow Chemical. För Dow Chemical äger ju numera Union Carbide. Och en bild som hör till det här är att man har festligheter i Bhopal varje gång någon välkänd idrottsman säger att jag bojkottar London OS. Eftersom Dow Chemical är huvudsponsor till London OS. Det är en pågående konflikt och vi har bilder av detta. Problemet när man kommer till Bhopal är att Bhopal är ju väldigt mycket mer än Union Carbides gamla anläggning, människor som har dött. Det är ett liv som pågår och går vidare. Och hur arbetar vi med bilder egentligen? Vad gör vi när vi så att säga stigmatiserar ett område? Innan man kom till katastrofen 1984 så byggde man ju faktiskt den här fabriken 1969. Och då var det annat ljud i skällan. Då var det förhoppning om en ljusnande framtid där Nehru hade sin Green Revolution, där Indien skulle bli självförsörjande på livsmedel. Man skulle förbättra bevattningssystemen, man skulle förbättra produktiviteten med gödselmedel. Man skulle framförallt som i Bhopal tillverka bekämpningsmedel för att få en högre avkastning på jordbruket. Och så finns det i National Geographic en reklambild för Union Carbide där de vill stoltsera med sina insatser för den indiska framtiden. Där man ser just mötet mellan gammalt och nytt, hur man liksom visualiserar kulturarvet. Vi ser något tempel och det här väldigt ålderdomliga sättet att bruka jorden. Och den västerländska handen ifrån himlen som häller ut någonting konstigt rött över marken. Så här i efterhand så är den rätt så skrämmande när man visste vad som skulle hända där. Men man kan tänka sig att då stod ju där för framtid och hopp och liksom, det viktiga. Att komma bort ifrån en ålderdomlig struktur till en modern struktur. Men vad är då bilderna av Bhopal? Ja, om vi återvänder till den här första bilden av Bhopal så hade vi alltså en konferens och en workshop där. Där vi hade ett antal masterstudenter, drygt 40 från en mängd olika länder. Och där vi arbetade med dem i olika teman. Och ett tema handlade om att göra en sorts fotografisk representation av hur upplever Bhopal sig själva. Som då kommer att kallas för en urban photo rhizome. Och rhizome, det är egentligen ett rotsystem. Alltså det kommer från växtriket, ett väldigt komplext rotsystem. Everything and everyone in the city is connected, no center, no starting point. Och tanken med det här urban rhizome, det var att skapa ett sånt, en sorts fotografiskt rotsystem. Genom att dela ut, och det var universitetet i Tokyo, de har ju helt andra finanser kan man säga. De hade med sig 100 stycken engångskameror. Som då den här studentgruppen, de gick omkring och delade ut det slumpmässigt till människor i Bhopal. Tag, bilder, lämna tillbaks kameran. Och det blev liksom en sorts bildkarta över Bhopal med totalt 2700 bilder. Som gjordes om till vykort. Och skickades då. Den här är då skickad till, som ni ser, Finland. Och sen står returadressen här, professor Muramatsu. Som är då verksam i Tokyo. Så när man då lägger ut det här på en världskarta så får man en rhizome som liksom expanderar ifrån Bhopal till att omfatta hela världen. Där man ser hur de här vykorten har farit från Bhopal någonstans och sen till Tokyo. Och på då så sätt kan vi säga att vi får andra bilder av Bhopal som Bhopal har producerat och så låter vi det som en rhizome expandera ut över världen. Det är inte då det här projektet som kommer den 15 maj, utan det här är liksom någonting annat. Det här höll på väldigt lång tid för att få det här att gå i hamn. Och då, för att närma sig slutet,
så kan man ju fundera på det här med minnes- och kulturarvsproduktion. Vi har ju då, både för minnes- och kulturarvsproduktion, så kan man säga att allting sker ju i någon sorts samtida kontext. Vi utgår från idag. Allting som styr oss idag, de problem vi behöver lösa, de förutsättningar för den verksamhet vi bedriver och de behov, om vi tittar på kulturarvsbehov av identitetsskapande eller legitimiserande eller vad det nu kan vara, faktorer som styr vår verksamhet. Så har vi då en dåtid som vi kan säga att den är ju tolkningsbar och föreställd. Historien blir ju aldrig sann, eller dåtiden blir aldrig sann. Om den blev det så skulle vi inte ha några historiska vetenskaper på universiteten. De måste ju leva dem också och hela tiden ha anledning att omtolka historien. Och på något sätt så kan man ju säga att minnesinstitutionerna genom den minnesproduktion man har ägnat sig åt skapar också en slags tolkningsfilter som en sorts effekt av minnesproduktion som har pågått under lång tid. Då kan vi också säga att den minnesproduktion vi ägnar oss åt idag blir ju också en sorts tolkningsfilter för framtiden. Så tydligheten i den är ju rätt så viktig. Men samtidigt så är ju framtiden ju lika föreställd och tolkningsbar, om inte än mer föreställd och tolkningsbar. Där vi har hört, idag någon, om det var i inledningen eller till att där finns det också ett filter som handlar om strategierna för minnesproduktionen. Och där kan man ju inte ha, man kan inte göra så som man gjorde eller tänkte sig i Samdocs inledning, att vi skulle förutse framtidens intressen, utan vi kan ju bara förstå i bästa fall vår egen samtid. Och i den samtiden kan vi formulera någon form av minnesstrategi för hur vår produktion ska se ut. Men i centrum så är ju de här produktionsfaciliteterna, och då kan man fundera lite grann på dem. Och ett väldigt enkelt sätt att se på det där är att man kan se att det finns ju två spänningsfält. Då, dels mellan det individuella och det kollektiva, och dels mellan det känslomässiga och det kunskapsbaserade. Och så får vi fyra stycken kvarter där, och då kan man säga att i ett kvarter så blir det väldigt viktigt utifrån ett sakkunskaps- eller särintressesperspektiv att vi vill utnyttja kulturarv och minne för mer eller mindre vetenskaplig kunskapsproduktion. Vi är många som håller på med det, jag håller på med det. Väldigt många museer håller på med det. Där våra krav på kulturarvet är att det ska kunna fungera i ett källkritiskt perspektiv. Vi ska kunna utnyttja det på det sättet. På samma sätt i ett minnesproducerande perspektiv så kan man ju säga att det här med den monumentala behovet av att ha någonting som samlar och enar oss har ju varit en sorts traditionell inriktning på kulturarvsverksamhet, och de här två talar ju på sätt och vis till varandra. Om vi tittar på de här 12 nationella ikonerna från Storbritannien så finns ju de där någonstans i det monumentala samlandet kring en idé om den egna identiteten. Så här har vi minnesproduktionen på något sätt. Samtidigt kan man säga att kulturarvet har blivit mer och mer politiskt intresse. När jag jobbade i Västarvet så är ju det en politikerstyrd organisation, och där var beskedet ifrån politikerna var att kulturarvet måste vara en resurs för Västra Götalandsregionens förmåga att bli konkurrenskraftigt, jämställt och uthålligt samhälle. Alltså inte så mycket om historisk kvalitet eller bevara, var det ingen som sa någon gång, utan det handlar väldigt mycket om att kulturarvet ska ha en instrumentell förmåga där bevarandet är underställt förmågan att använda det. På det individuella planet så kan man notera att kulturarvet blir giltigt för människor först när vi får en individuell koppling till det. När vi själva i ett komplicerat, mångfacetterat samhälle tycker att allting blir kaos och vi försöker inte få en kollektiv identitet, utan vi försöker bara ägna oss åt något eget meningsbyggande. Att inte få allt skrivet på näsan utan att försöka göra någonting eget av detta. Detta leder också fram till
idéer om hur kulturarv skapas och vilken form det får. Som i slutändan så ska vi i bästa fall då som professionellt verksamma i det här fältet få de här att gå ihop på något sätt. Och det är väl utmaningen kan man väl säga. Var bilderna kommer in i det här vågar jag inte riktigt säga, men jag tror de kommer in överallt. Och bland annat då för att avsluta sista bilden som jag såg på tåget på väg upp hit, så jag tyckte det var lite rolig. Our Place Photos är då en hemsida där man kan ladda upp sina egna bilder på, som det står, Our World's Heritage. Alltså inte World Heritage utan Our World's Heritage. En sorts nyansskillnad där. Där man har POW, Photo of the Week. Och det är, jag tror att vi kommer få se många sådana här tillämpningar på internet där folk liksom instrumentellt lägger upp bilder. Tittar vi på Google Earth så kan man ju själv ladda upp bilder där, och det är en sorts de facto sajt då för alla med aspirationer att bli fotografer och få sina bilder tydliggjorda och synliggjorda. Ja, jag tror jag slutar här. Tack ska ni ha.